sjömäns skattevillkor är härmed avslutad. Kammaren övergår till behandling interpellation 188 av Jörgen Warborn, Moderaterna, skatten och entreprenören. Den besvaras av finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, som får ordet. Varsågod. Herr talman, Jörgen Warborn har frågat mig vilka initiativ jag är beredd att ta för att förbättra Sveriges företagsklimat och skapa konkurrenskraftiga skattenivåer. Sverige är en liten, öppen ekonomi i en global omvärld. Förutsättningarna för svenska företag att växa och expandera på en internationellt konkurrensutsatt marknad är betydande för sysselsättningen, tillväxten och det svenska välfärdssamhället. Det är mer än bara skattenivåer som avgör ett lands konkurrenskraft. Enligt World Economic Forum har Sverige i senaste rapport har Sverige förbättrat sin konkurrenskraft och klättrat från en nionde plats till en sjätte plats i rankingen av 138 länder. Regeringens näringspolitik syftar till att göra det enklare för företag att utveckla och driva sin verksamhet. Goda skattemässiga villkor för investeringar är viktigt så att svenska företag även i framtiden ska kunna konkurrera, växa, exportera och anställa fler. Regeringen fortsätter därför arbetet med att skapa långsiktigt hållbara företagsregler. Det sker bland annat genom att fortsätta arbeta med företagsskattekommitténs förslag och skapa skattemässiga villkor som är mer lika vid finansiering av eget och lånat kapital och samtidigt förbättra konkurrensvillkoren för svensk ekonomi. För att underlätta för små och unga företag att rekrytera och behålla nyckelpersoner föreslår regeringen vidare att lättnader i beskattning av personaloptioner införs i vissa fall. I syfte att minska skattefusk och skatteundandragande föreslår regeringen bland annat uppgifter om utbetalda ersättningar för arbete och skatteavdrag på individnivå, det vill säga att betalningsmottagare ska lämnas löpande till Skatteverket. Uppgifterna ska normalt lämnas månadsvis i en arbetsgivardeklaration istället för årligen i en kontrolluppgift. Ett sådant förslag kan också leda till en sundare konkurrens. Det är samtidigt viktigt att se att den skatt som betalas går till att finansiera och underhålla ett väl fungerande samhällssystem. Ett system som utgör själva förutsättningen för företagen att verka och utvecklas. Sverige är en stabil rättsstat med väl fungerande infrastruktur och effektiv offentlig sektor, vilket utgör själva grunden för ett sunt affärsklimat och effektiv produktion. Sverige är också en väl fungerande välfärdsstat där alla har rätt till utbildning, sjukvård och ekonomiskt stöd. Allt detta är en förutsättning för att företagen ska få tillgång till utbildad arbetskraft som kan bidra till verksamheten med hela sin potential. Företagens skatter bör alltså inte enbart utses utifrån kostnadssidan, utan de hade nämligen företagens möjlighet att växa och utvecklas varit mycket sämre. Tack så mycket. Då går det till interpellanten Jörgen Warborn, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr talman. Jag vill också tacka finansministern för svaret. I en allt mer globaliserad värld med allt mer ökad rörlighet så blir skattekonkurrensen viktig för att säkerställa att bolag stannar i Sverige, att de startar i Sverige och att de flyttar till Sverige. Det är så vi säkrar att jobben blir fler och utanförskapet mindre. Nyligen så har bolagsskatten sänkts i Danmark, i Norge, i Finland, i Storbritannien, liksom i Tyskland för några år sedan. Storbritannien kommer 2020 ha lägst bolagsskatt inom G20 med 17%. Och det uttalade syftet med detta det är att locka till sig investeringar och därmed jobb till landet. Efter Brexit så diskuteras ytterligare skattesänkningar där. Nu är det bara några dagar kvar till Trump sätter sig i Vita huset. Och även där har det pratats om långtgående bolagsskattesänkningar. Vi ser att i presidentvalskampanjen som väl går in i ett slutskede i Frankrike snart, där har sänkta skatter också lyfts. I ministerns svar så nämns Sveriges sjätte plats i World Economic Forums Global Competitive Index. Jag tycker att det är väldigt glädjande att Sverige ligger långt fram i den undersökningen och jag antar att finansministern delar den åsikten. Det är två områden som nämns i den här rapporten om man djupdyker i den. Det är två områden som nämns som extra viktiga för Sverige för att Sverige ska kunna fortsätta förbättra sin konkurrenskraft. Det ena är en mer flexibel arbetsmarknad och det andra är skatter som stimulerar till arbete. Det står så här om jag får citera rapporten. Sweden has dropped 26 places to 120th. In the terms of effect of taxation on incentives to work. Alltså översatt, Sverige har tappat 26 platser i den senaste undersökningen till en 120:e plats när det gäller
skatter som stimulerar till arbete. En 120:e plats alltså. Och låt mig då påminna om det som finansministern sa i hennes första inlägg. Det finns 131 länder som mäts. Och, förlåt, 138 länder som mäts och Sverige är på 120:e plats. Vi är alltså nära botten när det gäller skattefrågan utifrån ett konkurrensperspektiv. Så samtidigt som World Economic Forums index visar att vi behöver lägga om våra befintliga skatter för att stärka konkurrenskraften så är regeringen i färd med att göra motsatsen. Hittills så har skatterna höjs på ungefär 40 miljarder. Och tittar man på de utredningar som är på gång så ser det ut som att ytterligare 23 miljarder kan komma att införas. Och då skulle jag vilja fråga finansministern. Anser Magdalena Andersson att höjningarna av skatterna leder till ökade drivkrafter till arbete? Och kommer jobben bli fler om man höjer skatten på entreprenörskap och hårt arbete? Tack. Tack så mycket, finansministern. Varsågod. Herr talman, jag är väl medveten om de olika delarna i den här rankingen. Och just de här olika delarna är precis det som visar det som jag så ofta brukar diskutera med Moderaterna här i talarstolen. Nämligen att man kan inte bara titta på skatteeffekterna av skatten på arbete och företagande, utan också vad man använder skattepengarna till. Och här är det ju precis så att trots att vi har höjt skatten och därmed sjunker i den rankingen, så på det sätt som vi använder pengarna så ökar vi ju så mycket i de placeringarna att sammantaget så ökar vår svenska konkurrenskraft med regeringens politik enligt World Economic Forum. Och där vi ju ökar i rankingen på en rad områden, till exempel när det gäller att vi kraftigt har förbättrat statsfinanserna jämfört med när Moderaterna var i Finansdepartementet där vi faktiskt hoppade 30 placeringar upp. Så att det är ju så som Moderater gärna vill bortse ifrån. Man kan inte bara titta på skatteuttaget, man måste också titta på vad man använder pengarna till. Och där regeringens samlade politik enligt World Economic Forum är bättre för Sveriges konkurrenskraft än det var medan Moderaterna styrde landet. Tack så mycket. Jörgen Warborn, Moderaterna. Varsågod. Tack herr talman. Vi bortser inte alls när det gäller vikten av att använda skattepengarna på ett bra sätt. Tvärtom. Och vi tittar naturligtvis bredare och inte bara på skattefrågorna. Men skattefrågorna är en viktig fråga. Och det lyfter ju World Economic Forum. De rekommenderar Sverige att titta på bland annat skattefrågan som en av två viktiga frågor. Herr talman, i tisdags så träffade jag Fredrik. Fredrik är vd för ett IT-bolag i Kista. Han grundade det här bolaget för 11 år sedan tillsammans med en kollega. De är idag 7 anställda plus att de har 3 heltidsinhyrda konsulter som jag tror är systemutvecklare. De är alltså 2 delägare, de har inget externt kapital. Och han berättade för mig att de 3, kanske 4 första åren var ganska påvra kan man väl säga. Man startar bolaget, intäkterna inte riktigt helt säkrade. Det var som han sa, det är inte frågan om hur mycket lön man kan ta ut. Det är frågan om det blir någon lön överhuvudtaget. Han, efter några år, efter 3-4 år och bolaget började röra lite på sig, det gick allt bättre. Så insåg man att för att möta kundernas efterfrågan så var det dags att anställa sin första person. Men då påverkades ju kostnaden i bolaget ganska stort. Det var alltså 2 och skulle bli 3. Det är ganska stor tillväxt. Och det gjorde att de själva fick hålla tillbaka sin löneutveckling också. Som han sa, jag levde i princip på min fru under de där åren. Nu, de 3 senaste åren så har bolaget varit lönsamt. Det omsätter ungefär 11 miljoner och det ser ut att gå ännu bättre om några år. De har 70% av sin omsättning utomlands. Han berättade för mig att med den reformen som var om 3-12-reglerna för, nu kan jag inte exakt, jag tror det är 2006 eller möjligtvis 2007 det infördes. Då menar han på, det var en reform som gjorde att för honom så kommer det bli bra i framtiden. Att han tog risken att gå från ett stort bolag med en bra lön, ett tryggt arbete och in i entreprenörskapen och utveckla någonting och anställa människor och leva på en väldigt, väldigt låg lön. Det lönade sig för han såg att det skulle kunna bära frukterna i framtiden. Och nu är han där.
Nu går företaget allt bättre. Nu finns det möjlighet att ta ut en utdelning. Men det utredningsförslaget runt 3:12-reglerna, det gjorde honom väldigt besviken och lite frustrerad. Han hade varit på ett informationstillfälle med sin revisor. Om jag uppfattar saken rätt så gick man i korridorerna där och pratade om hur man skulle förhålla sig till den här utredningen och vad man skulle kunna göra som ett resultat av den. Och det var tre olika saker som rörde sig i rummet där. Ska man börja skatteplanera för att undvika de här reglerna? Ska man helt enkelt anställa i andra länder istället? Eller ska man flytta företaget och etablera sig i ett annat land? Det här är ju Fredrik, ett bolag i Kista. Men jag mötte också ett innan jul i Hallands inland som hade en ungefär likadan berättelse. Moderaterna tillsatte ju utredningen om 3:12 för att underlätta ägarskiften i fåmansbolag. Och sen dess har regeringen kidnappat den här utredningen och det verkar nu vara enda syftet att höja skatten på entreprenörskap. Vi anser att fortsatt att man ska underlätta vid generationsskiften, men vi anser ju inte att man ska höja skatten kraftigt på entreprenörer som i sin tur skapar jobb och tillväxt. Vad är finansministerns råd till Fredrik och hans kollegor på IT-bolaget? Ska de skatteplanera? Ska de anställa andra länder? Tack eller ska mycket. De flytta bolaget utomlands? Tack så mycket, finansministern. Varsågod. Herr talman, jag noterar att konkurrenskraften var ingenting som Jörgen Warborn ville fortsätta tala om. Utan här är vi tillbaka i moderater som skräms med den skattepolitik som regeringen för och menar att den kommer minska sysselsättningen och minska företagandet i Sverige. Det har ju moderaterna hållit på med i 2,5 år nu. Men om vi tittar på resultatet av regeringens politik så ser vi att sysselsättningen stiger, arbetslösheten sjunker. Sverige har en mycket hög tillväxt jämfört med många andra länder och statsfinanserna har förbättrats. Om vi tittar konkret på 3:12-utredningen så är det en utredning som har kommit. Vi har tagit emot den. Den har nu skickats ut på remiss. Vi kommer naturligtvis från regeringens sida noga läsa remissinstansernas synpunkter och sen kommer vi ta ställning till hur vi avser att gå vidare med den här frågan. Och i grunden handlar det ju om hur mycket lägre skatt ska entreprenörer betala än andra människor som arbetar i Sverige. Hur mycket lägre skatt ska en entreprenör ha jämfört med till exempel en undersköterska? Och här är det ju så att entreprenörer tar stora risker och man kan därför argumentera för att skatten ska vara lite lägre. Det som diskussionen handlar om här, hur mycket lägre skatt ska entreprenören betala än undersköterskan? Tack så mycket. Interpellanten Jörgen Warborn, Moderaterna, slutreplik. Tack för det, herr talman. Finansministern menar på att jag skräms med regeringens egen utredning. Vad jag försökte göra var att berätta om Fredrik som jag träffade och hur han och andra bolag resonerar. Jag tycker att det snarare borde skrämma finansministern och regeringen. För det betyder ju att skatteintäkter kommer att försvinna från landet. Ja, sysselsättningen minskar. Tillväxten är god. Ja, konjunkturen är god. Så det är egentligen inte så märkligt. 3:12-utredningen är ju inte den enda utredningen som regeringen har på gång. Det finns tankar om att det ska höjas bensinskatt. Det ska införas en finansskatt. Vi har vägslitageavgift och vi har flygskatt. Alltså i röret så att säga ligger 23 miljarder av skattehöjningar som väldigt många av de här drabbar företagen. Och jag tycker det är så märkligt att man vill höja skatten på entreprenörskap och jobb. Det är enligt regeringens egen budget så är det 980 000 människor som kommer vara i utanförskap år 2020. Nära 1 miljon människor i utanförskap. Och ska de människorna gå från bidrag till jobb, ja men då krävs det ju arbetsgivare som vill anställa dem. Och vi vet att 4 av 5 personer som får ett jobb får det i ett småföretag. Och då är det så märkligt att regeringen riktar in sig mot entreprenörer och småföretag för att höja skatterna för dem.
För höjda skatter för dem, det leder till lägre drivkrafter för dem att fortsätta anställa. Precis det som Fredrik berättar för mig. Tack, herr talman. Tack så mycket. Finansministern, slutreplik. Herr talman, ja, men det är ju det här precis där Moderaterna har sagt. Vid varenda skatteförändring som regeringen har gjort så har Moderaterna sagt att nu kommer företag inte vilja anställa längre. När vi höjde arbetsgivaravgiften för ungdomar så stod ju Moderaterna och jag här i timmatal i talarstolen och Moderaterna berättade att nu kommer inga ungdomar få jobb längre. Men ungdomsarbetslösheten är den lägsta på 13 år. Moderaterna har ju för varenda skattehöjning vi har gjort stått här i talarstolen och sagt att företag kommer sluta anställa och det kommer vara förskräckligt för tillväxten och sysselsättningen. Vi har en bra konjunktur, absolut. Sysselsättningen stiger. Men det resultat av regeringens politik som Moderaterna timmatal i talarstolen här har sagt att det skulle bli har ju verkligheten bevisat att så blev det inte. Därför att regeringen för en väl avvägd ekonomisk politik där vi har höjt skatteuttaget och tagit bort en del skattenedsättningar som har varit väldigt dyra och ineffektiva. Och sen använder vi de pengarna istället för åtgärder som skapar sysselsättning och tillväxt. Till exempel genom vidareutbildning och arbetsmarknadsutbildning inom yrken där det råder stor brist. Den sammantagna politiken från regeringen har lett till högre tillväxt, högre sysselsättning och lägre arbetslöshet. Det är fakta. Tack så mycket. Debatten med anledning av interpellation 188.